Hiram Gerald Williams. Salomon för en trea. Jan Fogelsby. Ner för passning som ändå. Williams. Skador i den här matchen. Micke Salomon uttalade också. Rönnström. Kommer över till Williams. Williams mot Durham. Två poängsförsök. Ja. Linjen, Oglesby. Rönnström. Att ytterligare närma sig gästerna i poängprotokollet. Tre poängsförsök. Fin pass. Tuff trea. 84, John Puydet. Rev ner sex returer då. Oj! Ingen för Kjellbom. 43 lika. Egan Salman. Tre poängskott igen från... Jurem Bemba. Rönnström får sätta. Pierre hittar Rönnström. Där! Spelar ringen. Det är tre poängsförsök från Johan Rönnström som sitter i öronarna hos gästerna. Johan Rönnström är matchens första tre poängsförsök och det sitter. Små drive från Alf som spelar i grevans bit. Inne på positionen. Saknar både Gerald Williams och... Rudy Bamba i dag, Umeå. Rönnström. Han är fortsatt att vara säkerheten själv. Spännande match. Jämt. Salomon för det här skottet utifrån. 7-0 till Jämtland här i den tredje perioden. Och... Pass till Augusti. Klar Rönnström. Umeå, så är det Terence Augusti med 20 poäng. Bästa poängklockan också, han utfallad. Ren inte av för hack och det är Lidéns tre första poäng. Augusti, utbyggen till Rönnström. Fredrik Björnsson. Nilsson, Rönnström. Ja. Och ju, det här är 18:e hemmamatchen under säsongen. Och det är ju stora stjärnan i Uppsala. Ja, nu börjar matchen verkligen glida dem ur händerna. Layup som Fredrik Björnsson går för. Där har vi igen. Så han är två. Hela matchen med sina 14. Snill in mot Marin. Ingen länge. Där alltså Umeå då har luftat bänken. Då i ligan ju. Här kan Jämtland ta ledningen i matchen. Brusewitz, trepoängsförsök. Som studsar i ringen och ut. Vad tar returen vägen? Ja, det blir Umeå. Körnie som blir av med bollen och så får han ett nytt försök där. Början av matchen och se vilket lag som tar kommandot. Oglesby som vill skjuta, vill ta avslut. Rönnström går upp. Ja, där tar returen. Bemba, åh, en maskerad passning! Och den har krympt avståndet lite grann. Och... Ja, det är... Egal. Nu då har Rönnström chans att revanschera sig lite grann. Malvas. Och Rönnström då. No look. Och Rönnström. 8 vinner den här returen mot Brusewitz.
Rönnström som får sända poäng hit. Som Valentine svarat för. Gjort i förhållande. Ogelsby försöker där. Och så kamp om returen. Valentine vinner den. Då faulen. Han gör inte att ta en sätt ganska farlig pass. Det känns Ogelsby som skjuter trean. Missar. Och Valentine. Och vi gör Rönnström. Vi gör två på. Vad Rönnström det var. Jens. Bra försvarsspel. Av Luleå som inte ger Williams något utrymme. Ja, här kommer Rönnqvist. Och lägger in två synnerligen eleganta poäng. Det är 19-14 som där blir 19-6. Det är en trea, hans andra. 42-47. Poängförsök för Borås och Gunnarsson, men det vill inte i med det där. Mot Kåbrak Berglund, spelat in till Hallberg. Det är 2 minuter kvar, första halvleken. Umeå med bollen, in under korgen. Ja, det var hemmalaget. Salman. Så har vi nu Johan Rönnström kommit in, nummer 11. Williams trea som är kort. Rönnström till Rönnström. Williams. Salman, Salman mot korg utmanar, ja. Lägger ut till Rönnström, ny trea för Rönnström. Då blir det andra.